jävlar vad jag snurrar. Tjena vad jag snurrar. Så. Kanske folk trodde att det var Softie som skrek det, men det var det ju inte. Det var jävligt likt, jag trodde det var det faktiskt. Ja, ett tag. Ja, ja, det var inte det. Jag har ju Whippet med mig då. Tjena, tjena Whippet. Hej, hej. Vi har kommit överens om att vi ska bli bästisar här och... Aj, helvete! Nej, vänta! Det var... Perfekt. Jag är här nere i alla fall. Du får jättegärna komma ner. Jag kom ner av någon anledning. Jag vet inte vad som hände. Det var jättekonstigt där. Vi har ett modpack ihop här. Jag har plockat ihop Create och Ars Nouveau och lite andra grejer. Mystical Agriculture och sådana här lite såna här coola automationsmoddar och sånt. Alltså, skulle du kunna säga att det är ditt modpack? Det kan det vara. Det kan vara du får craft 100 någonting. Jag har gjort så många modpack så det är väl det typ. Ja. Vi börjar med oss två sen. Sen får vi se om vi lyckas övertyga någon mer och vara med. Och hur tänk, vi ska fixa då, det. Ja, men tänk om man skulle gjort en server. Tänk, man skulle kunna kalla den för något coolt som typ Bedrock. Ja, men precis. Valpcraft. Åh oh, gud, jag vet inte hur många som är med sedan back in the days. Men vi hade faktiskt en server som hette Bedrock. Men ja. Kommer du ihåg det? Jajamän, jag är fortfarande med i Discorden, vet du. Ja, det är nog fan inte jag, sa du. Nej, det är nog inte. Du, jag ska bara tabba ut lite här. Och så ska jag höja dig på Discord. Yay! Så, 200 får du vara på. Ja, du är på röd ibland när du skriker. Ja, det är bra! Skriker jag! Okej, men jag ser i alla fall ett hus här. Ska vi gå in i det, eller vad? Du, det kan vi alldeles strax göra. Är det precis bredvid här? Ja, det var det. Ja, men vi kikulerar. Jag ska bara göra typ ett svärd om det kommer en fiende. Ja, ah, typ. Och kanske en pickaxe kanske. Ja, det kan vara jättebra. Jag tänkte vi ska börja med Ars, så du ska få lära dig. Vi ska börja liksom med själva grunden till Ars idag. I would like to teach me some Ars. Yes, touch my Ars. So, teach me some Ars, yes. Då ska, det är ju en magimod där man programmerar egna spells. Och man har en bok som man skjuter iväg spellsen med. Är det den man börjar med eller? Det är den man börjar. Vi behöver bara järn faktiskt till att börja med den. Vi behöver alla järnverktyg och sen jävlar kan vi kötta på den. Då järnlar kan vi köra. Godfall! Glöm inte att lämna en tumme upp ifall ni vill se mer utav detta. Nej, men visst, gör visst. För all del. För all del. Ska vi klättra upp här? Man måste skrika sånt nu för tiden. Jag vet. Så... Glöm inte att tumma upp, era små as. Oj. Oj. Era små ars. Och hör sen. Du, det var lite the villagers här uppe. Okej, okay, och då kan vi döda dem. Alltså, man kan ju. Får vara någonting bra då? Vet inte, det finns en lootkista här. Med guldnuggets i, det vill jag ta. Bra skit. Nu ska vi se, har du berättat vad det finns för roliga mods i det här modpacket då? Vi har Create, vi har Ars Nouveau, vi har Mystical Agriculture och Apotheosis. Yep. Det är typ det jag kommer ihåg att jag lagt in. Sen är det lite olika så här quality of life grejer. Jesus Christ, vad är det här? Ja, vad är det för något? Vad är det här? Det här är bara små roliga saker. Player head. Ja, ah, just det, precis. Det fanns massa huvuden här såg jag. Det var ju lite hamburgare hittade jag till exempel. Jävlar. Kan man ta. Jag ska ha ett hamburgare på huvudet. Men vad är det bara detta liksom? Det verkar bara vara det, så det här bor i villagers och det... Loot barrel! Jajamän! Barrel booty. Så den, du ser att den var gul innan och den är typ lila nu när du har öppnat den. Men vänta. Ja, nu är den... Ja, för du har redan tömt den här. Jajamän! Det kanske du ska säga också. Ja, jag har sagt det nu. Precis nu. Nu. Ja, just det. Nu. Ja. Nu sa jag det. Ja, då hörde ni det, gott folk. Jajamän! Det som är att när du har öppnat en sak, eller när du har lootat en sak, då kan jag också loota den. Mm, svinbra mod. Här nere har du ju missat hur mycket som helst. Nej men nu vet du... Oh my god! Nej men nu hur måste jag komma ner. Hur många lådor som helst här! Va? Don't you I lie to me! I kid you not! I fucking kid you not! Oj, oj, oj! Jag hittade en apotheosis. Sån, jag hittade en Splendor Gem. Den känns nice. Just det, precis. Apotheosis har ju gems som du sätter i föremål som har socket redo på sig. Då. Det är inte alla som har det.
En liten spade där, jag trev. Jävlar. Oh, jävlar, fick du en sån där? Helvete. Oh, jäklar. Hur fan vad coolt. Ja, men nej, jag tror att vi har varvat spelet nu. Ja, men vi har ju det. Det är bara att lägga ner. Det känns som att... Vänta, varför... En del kister blir inte blåa sen. Ah, okej. Okay. Är... fast de är... Här uppe är det fler. Va? Shipped breach scam. Yeah. Jag tänker att vi tar med oss allting. Hittar du upp någonstans? Där ja! Är det dumt att lämna saker, tänker jag. Ja, nej, det ska man inte göra. Ja, precis. Loota allt bara. Ofta. Det, man får riktigt bra början på grejer om man hittar såna här saker, tydligen. Fullt med bilen på grejer. Ja, vi är fullt med bilen på grejer. Åh! Ja. Oh. Ja. Åh, jävlar. Åh, jäsikens makaronilåda. Helskotta. Shipped lightning game. Alla som vet mig vet att jag älskar att loota saker. Men du, nu fick jag ju en armor grey här som det står socketed one på. Mm. Det innebär att den... Då kan du sätta sockets i den. Eller såna här gems som man får. Och här står det fits in bows, crossbow, pickaxe, tridents. Okej. Precis. Så det får man ha tur. Jag vet inte om man kan tillverka en socketed grej själv. Nej. Det har jag inte klurat ut än. Men jag har tydligen någonting som jag får mer liv av. Vad fan kan det vara? Där ja. Min hjälm gjorde så att jag fick max health. Chain armor. Vad är det här då? Boots, chestplates, leggings. Max health. When socketed in, så står det. Åh jävlar, jag hörde en gubbe som sa Är han dålig eller? Det är en sån där yxgubbe. Ja, då är han säkert jävligt dålig alltså. Ja, jävligt dålig igen. Så, nu kommer han här, tror jag. Jag stängde igen. Du har stängt. Fan, vilken panik jag fick. Ja, jo. En turtlehjälm. Nice. Tar vi bort den. Massa jävla järn, det är bra. Vänta, unik. Den kändes bra. Unique New York. New geek. Gravitational iron chest. Plate of stubbornness. Allt. De har ju här, känns det som att de har olika. Ja, den här har 6 armor och 5 knockback resistance. Det här gillar jag ju alltså. Det här tycker jag om. Ja, nice. Sånt här tycker jag ju. Den där tar vi med oss. Har vi sett någon bokhylla förresten? Vi vet aldrig när vi behöver. Nej, vad är det för någonting? Bokhylla. Ja, du menar om vi har sett en bokhylla? Ja, om vi har. För de hade bokhyllor uppe. Fan, mitt inventory är fullt redan. Ja, mitt med. Vi borde ju backpack så snart vi kan. Ja. Fan, det enda jag saknar är en bok nämligen. Sen kan jag göra den här magiska boken. För det man gör det av är alla järnverktyg. De här 4. Ah, okej. Okay. Jag tror jag måste dumpa av lite skit. Vattenbotten, det känns inte som att jag behöver ha. Nej, inte särskilt mycket, nej. Den kan vi väl... Vad är det här? Weakness. Jag tror jag går ner och kikar på den här snubben som skriker. De är ju mängder här nere. Det är ju massa med mer loot här nere också. Det känns som att man vill gå ner här. Vi har ju lite röstning nu och så att... Alltså! Close quarters. Vad betyder det? Eller jag vet vad det betyder, men... Att vi har varit... Det var en sån... Vet du det? En achievement vi fick. Här inne! Oh my god! Här vill vi inte gå in! Är det okej? Okay. Nej, det vill man inte. Ja, inte in där heller! De kan inte öppna sådana, va? Jag tror inte det. Nej, jag tror vi får nog... Här är det bokhyllor! Nice, jag tar med mig. Nu jävlar ska vi göra... Skit. Nu ska vi göra... Vad heter det? Vi ska göra kaos med dem ska vi göra. Vi ska göra skit. Ska vi gitta helt enkelt? Ja, jag tror det. Vi gör det. Så letar vi på ett ställe där vi kan slå oss till ro. Ja... Har du mycket järn på dig? God, vänta, du måste komma tillbaka ner dit. men alltså, är det här en dungeon hus? Jag tror det. Kombinerat med villager. Åh, jävlar, vad här var det med det? Satfläsk, vad grejer det var. Ja, alltså det här känns inte som att man kan dumpa det här. Nej, det här, jag tar typ allt järn. Det är väl det viktigaste, känns det som. Ja. Och guld. Men jag vågar inte öppna någon dörr, för det låter som att det är monster överallt. Men jag tror att det var en... Åh, oh, herregud vad mycket. Jag blir ju exalterad alltså. Ja, det är lite väl mycket i början kanske. Ja. Oh. To say the least. Det här rummet här. Ja.
vill jag inte gå in i. Nej, det här vill man inte gå in i. Vad fan, jag såg ju spawners där inne. Du bara lurar in mig. Nu går vi. Fuck this house. Yep. Nu är vi färdiga. Då kan man ta dem här och liksom... Jag tror att om du håller en skift kan man ta bort dem. Boop. Ja, då varnar den liksom att det här är en kista som alla andra kan öppna. Ah. Och sen kommer man upp. Här gick man upp, ja. Ska vi försöka skutta ner någonstans? Ja, jag tycker vi skuttar alltså. Fanns säng kanske man ska ha. Jag gillar ändå detta stället här alltså. Här hittar en säng. Det var nice. Har du någon säng någonstans? Vi kan, i hörnen verkar det finnas... Du tänkte vi skulle dubbelsova. Här är en säng. Ja, bra, bra. Jag tog med mig den ifall man... Aha, ska vi inte sova nu då? Ja, nej. Vi sover bort natten. Äckliga natt. Gud vad mycket achievements vi har fått. Extremt mycket. Det vi kan göra också, jag har lagt in FTB Teams, så vi kan sätta oss i ett lag och få samma achievements. Det är ju jäkligt nice. Det är ganska skönt, va? Ska vi ta det? Ja, tycker vi gör. Create a party! Coola klubben! Så bjuda in dig. Create a party, så. Breakfast klubben kan det vi ju hitta. Breakfast klubben! Frukostklubben. Åh, så jävla bra film, Breakfast Club. Den är jätteny, gott folk. Kommer om året. Ja, den är väldigt modern. Ska vi se. Slänger vi dig där. Boots, chestplate, leggings. When socketed in light weapons, då får jag fire damage. Nice! Okej, okay, så att då... Okej, okay. Gud vad mycket det blev... Ja, det är lite väl mycket att loota sådär på en gång. Ska vi skutta ner här? Och typ? Absolut, jag vill ju ha en... Kolla kartan här bara. Jag vill ju ha en backpack, känner jag. Ja, jag känner att vi borde börja med ours. Vi kan börja lite magi. Jag hoppar man ner här. Gör det du. Det här är jump boost potion. When applied så får man... Aha, så det är någon sån här plus minus grej på potionsarna alltså. Aha, coolt! Så det är någonting det här, bra med någonting blir... lite dåligt. Exakt. Coolt. Jag ska... Ingen mat. Nej, jag har slut på mat också. Jag ska göra ett bord här. Har du mycket järn på dig? Ja. Du ska få en bok här av mig. Och sen kan du leta på spellbook. Yeah. Som du kan crafta då. Spell. Mm. Book. Ark. Nej. Novice spellbook till och med kanske. Den, ja, precis. Den första som är typ tom på framsidan. Ah, och då behöver man alla järnsaker. Yes! Så den är ganska billig att börja med den här bonden. Och sen måste man börja crafta en massa saker och automatisera och hålla på. Men okay. Det som är bra med den här modden är att den har verkligen allt. Den har automation, den har farminggrejer. Du kan flyga med den. Du kan göra ett sån här... sorting inventory så att du kan koppla upp kister till ett block. Man sortar sin skit med ord. Åh. Åh. Cracked gem of the warlord. Den kändes. Det är nice. Kraftig. Det är nice. Så det är bara att köta den här boken så ska jag vi se. Jag måste göra alla järnsakerna va då? Ja, det skulle jag göra. Och jag ska skapa ett magiskt bord till oss. Wow. Men då måste vi ha det här magiska trädet. Har vi något sånt i närheten? Där uppe har vi den. Kan gå dit. Magiskt och träd. Nu ska vi se. Och där försvann min... Varför kan jag inte se vad jag kan crafta längre? Jaha, därför att jag tog och gjorde så. Ja. Okay. Hey! Got him! I'm breaking X! Oh! Ser du vad fin den är? Så just nu som den är så gör den liksom ingenting. Och jag blir av med alla mina saker. Ja, precis. Man blir av med verktygen. Vill du ha lite mer järn att skapa med så har jag det. Tror jag kan eventuellt fixa. Men jag är ju kort på mat. Alltså, det är det som jag... Ja, precis. Det kan vi fixa. Vi kan försöka göra det här bordet bara. Och sen kan vi börja göra våra första spells. Absolut. Så kan vi komma igång med det här. Vi kan även hitta någonstans kanske och bo, så kan vi börja odla lite mat och sånt som vi har där också. Dumpa av varann skit. Ja, vi har också fullt. Sen börja leta på kossor, göra backpack och lite sånt. Vi ska gå till det här trädet här borta. Ditt skägg sticker ut. Ja, skägget sticker fram. Blött och hårt. För att jag äter så mycket yoghurt.
Blött skägg. Här har vi det fina magiska trädet. Arsnivå. Ja, du gör så. Jag måste hitta något. Ah, jag måste hitta något. Jaha, du menar det här? Mm, det här är ett jättefint träd. Ska vi ta det eller va? Nu ska jag göra ett magiskt bord här. Ja, gör det, så ska jag ta och döda lite oskyldiga kossor. Ja, do it. Det blir asbra det. Så, fan, jag hoppar högre med något av de här. Step height, swim speed. Vänta, vad fan? Fick jag precis essens när jag dödade grisen? Vilken typ av essens? Inferium. Ja, just det. Det är ju den där. Mystical agriculture. Vad sån sak? Scrooby-rooby-dooby-doo. Book and Quill fick jag. Jag vet inte, fick du också det? Book and Quill har jag inte fått, nej. Vad fan är det för? Det behöver du inte ha. Nej. Det här i alla fall är ett magiskt bord. Jag ser att det ser magiskt ut. Table. Oj, vänta. Va? Jag får klicka igen på den här. Med en tom hand. Jaha. Så. Det är i det här bordet som man programmerar sina grejer. Så, vi har ingenting att programmera, eller? Ja, vi kan först och främst få ett portabelt craftingbord, faktiskt. Det är ganska skönt. Oj, där dog den, ja. Bra. Ja, men han får skylla sig själv. Ja, jävla idiot, jävel. Ja. Högerklicka med boken på bordet. Jag har en bok. Mm. Då får du upp så jävla många rutor här. Ångest. Ja, jag förstår det. Längst till höger har du olika tiers. Vi är på tier 1 nu. Tier 1-boken. Ja. Och där vi ska ha heter craft. Craft. Ser du den? Tredje raden, första. Har jag i alla fall i mitt GUI. Ja, du kan också söka längst upp till höger. Craft. Där har vi den. Mm. Klicka på den en gång och sen tar du select längst ner till höger. Ja. Då kommer Noten du of exp. Åh, måste vi ha sånt? Shit. Åh, jävlar! Ja, då får vi ta med oss bordet. Vi får bosätta oss någonstans. Jag vet inte vart vi ska. Jag tror det. Vi behöver äta. Ja, det behöver vi göra. Jag såg en gris här. Ja, det är ett helt gäng med grisar. Jag tänker att vi kuttar dem. Ja, vi kuttar skiten nu då. Det gör vi. Jag mördar. Ja, vad jävlar. Varför dör du inte? Ja. Varför jag slog mig en ingott. Grisjävel. Fan, jag vill slänga ut någonting, men jag vet inte vad. Exakt. Det är ett problem. Den. Jag fick en jävla potion som jag inte vet vad det var. Den såg ondskefull ut. Den skiter vi. Ondskefull. Nu måste jag äta rå mat här. Nej, men vi gör väl en... Vi gör väl en smoker, va? Men du, tog jag inte med mig sånt? Nej, det gjorde jag inte. Nej. Då måste vi fan ha kobbel också. Det har jag inget på mig. Ska vi leta på ett... Här har vi ett berg. Ja. Vi gittar dit. Då måste jag sortera ut lite skit. Eller ska vi bara gräva ner oss här? Soul sand, behöver vi det? Jag måste slänga massa. Nej, jag tror nej, vi tar det sen. Såna grejer. Det kan man ju lätt få i Nether. Okay. Det är bra ifall du behåller guld och järn i alla fall. Guld är ju huvudgrejen man bygger allting med i den här modden. Okej. Okay. Ja, men då har jag det. Yes, nice. Jag slängde ut lite nuggets här. Behöver du dem? Har jag nu nuggets? Ja, jag kan ta dem. Nu är det helt fullt. Så, ska vi gräva ner oss? Ta lite köbbel bara. Du har en spade alltså. You know it, baby boy. Jag måste också fixa det. Här var ju vatten. Jag har inte plats alltså. Kunde du inte vara ett ställe utan vatten då? Jag kunde det, men jag tänkte att här vill jag vara. Jag tycker om det. Fan, jag hoppar ett och ett halvt block. Och har step height. Ja, det har jag. Jag ska fan med söga in den här. Så. Vad gött. Ja. Nice. Så... Oh my god! Vänta, va? Flög du upp i luften? Jag är upp i luften jag nu. Jag ser dig. Vad var det för jävla potion du drack? Vänta, det är potion of Kajas potion. Att du svävar ner? Hade jag vetat att jag skulle hoppa så här också. Då hade jag fan sparat den till något vettigt. Fan vad du flyger. Du svävar ner och är jättefin och vacker. Som en ängel. Ja, men, från above. Men man kan inte se vad man har för... jo, där. Slow falling weakness. Okej. Okay. Så jag kunde bara hoppa en gång så högt. Alltså. Det var otroligt vackert. Det var otroligt bra. Ska vi gräva ner oss? Jag måste ha kobber. Vi måste ju göra mat. Men vi tar in... borta. Ja, vi går dit. Ja, vi simmar.
Ja, fan. Skit. Bajs. Man kan ju simma snabbt nu. Jo, så kan man ju göra. Fast det kan man inte när man har den här på sig. Är du långsam? Ja. Jävlar vad långsam då. Kan du inte ha... Nej. Fan vad dåligt. Ja, det var illa. Jag kan inte... Jaha, okej, nu förstår jag. Jag är hungrig. Tyvärr. Ja, det är ju jättelogiskt. När man tänker efter. Såklart det är. Jag tänkte inte efter. Nej, men man tänker ju inte efter ibland. Nej, så. Gör något. Nu jävlar gör vi någonting. Jag ska göra någonting här. Jag ska göra... Va? Vad var det? Kobbel. Vad? Ja, det var någon som lät. Var det min rumpa? Kan det eventuellt inte varit? Nu ska vi se här. Nu gör jag en sån här jävla smoker och så steker jag upp maten här. Gör du. Vi behöver logs. Ja, pinnar funkar också. Till smokern? Ja, stegar. Saplings. Vad fan. Allt. Vad är det för hack? Ja, det är superhack. Nej, men jag menar för att göra den. Jaha, nej, ja, det är logs, ja. Just det. Okej. Så. Jag kan äntligen äta mat. Så. Men vi behövde mer XP. Nice. Undrar om jag har ju inte ens en level, nej. Jag har en level. Vad gör vi med den nu då? Då kanske du kan crafta, ja. Jag ska prova själv. Nu glömde jag såga, jag vet inte hur många levelar man behövde, men... Not enough XP. Det kanske är en level. Får prova. Craft. Där har vi crafter. Select. Invalid. Not enough XP. Men okay. Det borde ju fan, man borde kunna få se hur mycket XP man behöver, kan jag tycka. Det kan man tycka faktiskt. Ska vi sätta upp lite grejer här och så går vi typ och mina lite. Låt dem oss. Låt dem oss göra det. Jag ska låt dem oss. Ta och göra en jävla sån här dubbelkista. Ja, jag tänker att det kan vara dags. Men hur den här backpacken då? Var det vi håller på att göra nu eller? Nu tänkte jag man kunde göra crafting i... Tack. crafting i fickan. Ah, älskar att pilla i fickan. Ja, man går ner med handen i fickan lite grann. Och så... Craftar man? Ja. Okej. Okay. Så jag lägger av mig lite skit här. Och så sätter jag ut en waypoint så jag vet vart jag är. Är grön din favoritfärg? Alltså, nej, men det blev så här. Nej, jag tänkte på sängen. Och ögonen. Ja, det är för att jag ska kamouflera mig. Men du, jag har ju en hopper. Har du en hopper? Ska vi automatisera någonting? Jag vet inte, vad kan vi göra då? Någon automatisk smältare av något slag. Ja, det kan vi i och för sig göra. Jag har inget som är rått här, men... Nej, inte jag heller faktiskt. Ja, men skulle vi göra någonting då? Då gör vi det. Då tycker jag vi drar och minar och vi ska få XP. Så allt, kol, järn, allt sånt där. Just det, jag ska bara göra en dubbelkista också. Ja. Där har vi till exempel lapis. Det är bra skit. Jo. Det får man bra XP bland. Ja. Precis. Det jag vill göra också är magin där vi kan få torches utan torches. Det är skönt. Simsalisarum magiolarum. Så. Jag har barn, okej. Okay. Är det någon bokgrej som går så? Det här är någonting på musiken. Ja, simsalasarum. Simsalisarum magiolarum. Ja, det är coolt. Ja, alltså det är bara hitta på. Tänkte jag, det är inte sånt som content creators gör. Bara hitta på. Jag har aldrig hittat på någonting i hela mitt liv. Nej, bara kopierat. Ja, jag snor ju allt. Så. Du alltså, jag bara, det är förmodligen inte där vi ska bo, men... Så. Har du gjort några facklor typ? Fackor. Nej. Jag har inte det. Jag ska prova att göra... ljusmagi crafting. Om det går. För nu har jag 4 levlar här. Light. Nu ska vi se. Conjure Mage. Jag ska se. Där ja! Nu jävlar! Då ska vi göra en sån här lantern. Precis. Det ska du få göra alldeles strax här. Nu kommer jag skapa en magi här. Och jag ska visa dig hur man gör snart. För nu, har du levlar nu eller? Nej, du har inte kommit hit än. I'm on my way. I'm on my way. I'm on my Wii.
Ja. Två levlar nu, räcker det? Jag hoppas det, vi kan prova. Ja, det tog 3 levlar för mig att göra det här ljuset. Så det kanske är 3 levlar per sån där. Ljushuvud? Ja. Ljushada! Så. Tänker att jag eventuellt kan sticka ner i samma hål som du var i och bara fortsätta där. Jag tror minsann. Hittar du hit eller? Ja. För om du är lika cool som jag så kan du göra så här snart. Titta på min kropp, titta. Wow! Wow, kolla här då! Wow, fuckler! Här nere hittade jag lite kol och lapis. Och därför jag fick så mycket levlar direkt. Oh, men lapis. Där ja, perfekt. Så får du 3 levlar, då kan du börja med den här skiten. I got 3. Okej, så då är jag en... Vi gör den här ljusgrejen till dig. Då är jag snart en wizard. Jajamän. Högerklicka med boken på bordet. Wizard, hur fan? Gandalf, fast det är Harry Potter. Så, spell antar jag. Eller light kanske. Sök på light där. Light. Den heter Conjure Mage Light. Let there be light. Och efter du har valt den, så du klickar på den och så tar du select längst ner till höger. Då kommer bordet säga att nu ska du slänga på de här grejerna. Där ser du. Så du behöver en lantern och en torch. Oh my god. Vänta. Ja, coolt. Ja. Och du ska få se snart när den skriver din magi. Vänta, behövde jag... En lantern. Då behövde jag ju... Yeah, Nuggisar. Ja. En kissel kunde jag göra där. Trevligt, trevligt. Ja, jag har lagt in sånt också. Ja, det är bra. Kissel. Titta vad coolt, nu skriver den på pappret. Du. Så. Och så tar jag den då. Då kommer den ploppa ut och nu högerklickar du med den så lär du dig den. Så. Åh gudars, nu då? Nu finns det 2 knappar som du måste binda i ours. Aha. Så om du går in på controls och keybinds. Den ena heter open book. Den är jag satt open. På mitten knappen på musen för att jag lätt ska komma åt den. Open book. Ja. Den andra heter... Vad heter den? Den heter... Ja, det gör den. Ja. Ja. Den heter Toggle Selection Hood heter den. Oj, det kändes avancerat. Ja, det är menyn där man väljer magierna. Så då borde jag kunna ha den på där, ja. Den är satt på musen också. Det vi ska göra nu är att vi ska öppna boken. Vad sa du? Toggle magi? Toggle Hood någonting stod det. Hood. Selection Hood till och med. Ja. Lägger vi den på Q. Så. Sådär, ja. Så om vi öppnar boken med mittenknappen som jag har då. Ja. Då får du upp form effect. Ja. Så det du gör då, jag har ju min ljusmagi på 5:an för att du, där jag brukar ha min torch. Ja. Då har du 1-10 på sidan. Det är liksom den slotsen du väljer på. Så ta typ 5 till exempel. Ja, du menar så. Ja, du kan ha 10 magier samtidigt som du kan scrolla mellan. Men hur kan jag dra i den? Nej. Nej, alltså, klicka på 5 bara. Och sen, där du ska välja är projectile och sen conjure mage light. Projectile. Jaha, men menar du på 5:an fliken längst ut till höger där? Ja, om du trycker på 5:an så kommer den på slott 5 i magin. Jag förstår. Men det är bara en vanlig sak för min skull. Och conjure mage light create. Och så create, så. Ja, precis. Så nu när du högerklickar med boken, då kommer du skjuta en ljusplupp. Oh my god. Och den kan man slå bort med att man bara slår på den. Jaha, och sen tar man select hood där, ja. Precis, och då får du fram scrollen där du har alla magier. Och man kan sätta de här på snabbknappar också om man vill. Och vi men, kommer men kunna skapa... Men kostar inte detta någonting? Det kostar magigrejen som du har längst ner till vänster. Ah! Och den laddas ju upp hela tiden. Så vi kommer skapa dräkter som ger oss mer magi. Och vi kommer skapa halsband och skit som ger oss mer magi också och sånt. Och vi kommer även skapa magier som vi kan gräva med. 3x3. Vi är inte bara content creators, vi är magic creators så att säga. Ja, vi är så jävla coola nu som... Oj, du slog jag dig rätt i nacken! My god! Skulle hugga. Hugga mig i nacken? Jag skulle bara hugga dig i nacken och så var du i vägen. Okej, okay, så men är egentligen då... Men diamanter och sånt, har man ingen användning för det då, eller? Ja, typ i armor-mässigt sätt och liksom så. Jo, alltså, något gör man väl... Okej. Okay. Ska vi se. Diamond. U.
något, man kanske gör en... Jo, men jag för mig att det finns en dräkt i det här som man gör med diamanter. Och sen krävs det alltid till, till att bygga de här maskinerna till exempel. Vi ska göra en enchanting apparatus. Ja, nu har vi ju bara börjat med en mod här. Men precis. Men kom ihåg att Create är ju något helt annat. Create är något helt annat, ja. Och där kommer vi skapa järn och skit. Jag vill ha choklad. Här är järn, by the way. Ja, nice. Choklad, det har jag inte lagt in. Nej, då... Men vi kan göra det. Här hittar du sån här, det ska vi ha. Öppna upp den här skiten. Basalten. Öppna upp. Vi ska ha de här lila här inne. Ja, kristallerna. De ska vi ha. Ja, de ska vi ha till ours. Det här känns inte som kristall. Är det inte det? Ja, men någonstans här inne, är det inte det? Nej, vad fan är det här? Det här känns som något helt annat. Det här var viridium. Viridium. Men vad fan? Det här kändes dyrt. Jag tar det är från Create. Den kan vi få koppar av. Så det är inte så jätteroligt. Nej. Det var men, ju så jävla tråkigt faktiskt. Kul big block kanske. Ja. Koppar är ju en av de tråkigaste blocken i Minecraft. Ja, det suger av. Det gör det. Men de skulle ju fixa det nu. Så kopparn blir bättre. Ja, men så man kunde göra mer saker med dem. Typ dörrar och andra grejer. Ja, det låter ju faktiskt riktigt bra i så fall. Ja. Kan vi... Nya updaten. Här har vi by the way koppar. Yay! Det är ju ett bra sätt att få XP på att smälta skiten. Ja, vi behöver ju koppar till Create också. Men det är inte så jättemycket. Det är mest järn där. Ja. Men om man kunde hitta lite mer XP så man kunde uppgradera sin bok med lite gräv så vore det ju alldeles utomregnet. Ja, den är sjuk. Jag har inte fått en enda XP än. Vad hände där? Nej, det var dåligt av oss. Döda något kanske? Vi ska döda saker, ja. Jag tänker döda något. Jag gillar att döda saker. Ja, i spel. Nej, verkligheten. Jaha, något specifikt. Fan tror de? Jag sitter inte vid spel och gör saker. Jag kör över folk, men det är ju verkligheten. Ja, ja. Ja, det är GTA, ja. Nej, i verkligheten. Inte bra. Alltså jag tar med mig den här koppar nu för jag tänker att det här är fan det bästa sättet att få XP på. Ja. Ja. Får du XP när du hugger den eller är det bara när du steker den? Inte ett skit faktiskt. Nej. Man måste grilla den för att... Grilla koppar? Fan, nu är vi nere vid... heter den? Deep Slate? Eller i alla fall ja. Grillad korv åt jag igår. Gud vad gott. Ja, det var lite gott faktiskt. Jag käkar på Biltema häromdagen. Biltemakurv. För jävla ja, gött. Fast det är ganska gött. Nej, asgött. Det är som Ikea-korven. Det är ju Brango också. Ja, deras veganska är fan bra. Ja, den är inte bäst. Men kanske blir nästa gång. Jag ska göra en liten inställning här bara. Game rule. Visst finns det någon sån här... Ja, one sleep, one only. Ja, precis. Men jag vet inte vad man skriver. Game rule säng. Player sleeping percentage, bed 50. Minecraft. Exakt så, det var så. Precis det jag menade. Nu sover vi alltså, det är 50% som behöver sova. Mm, och då ska du sluta regna också då. Jajamän. Det är också en grej vi kan göra med ours, vi kan få det sluta regna. Det är ju bra. Men ritual. Kol, är det någon som har kol? Varför är det hela tiden samt? Har jag lagt in min cooker? Är jag helt små? Just det. Det gick inte. Nej. Jag förstår det. Men man kan ju använda någonting annat då. Vad heter den nu då? Den heter någonting annat. Furnace. Furnace, men då behöver man ju stekt. Furnace, det är nog franskt tror jag. Furnace. Kan man grilla rosbusk? Nej. Nej. Men vi ska ha rosbusk att komma på. Det ska vi ha. Då tycker jag du tar dem. Ja. Nu har vi suttit 36 minuter här. Räcker det? Ja, det tror jag. Det beror på vad du vill göra med. Nej, men vi har liksom gjort våra första magier. Magi menar jag. I singular. Ja. Så jag har inga levlar att göra mer magi med. Så att det får vara slut för idag. Jag har inte skit att göra levlar med. Men det är ju bra det med. Det är så jävla härligt. Ja. Kommer det video på din kanal? Eller är det den här videon? Det här videon är ju på din kanal. Exakt. Jag visste det inte vad du vet. Men jag visste inte vad du ifall du spelade in samtidigt eller hur du gjorde. Jag spelar alltid in samtidigt ifall att något skulle hända. Det är liksom en sån gammal grej som jag har lärt mig de sista 10 åren ja, på YouTube. Det är alltid någonting som händer och då är det bra om man har dubbelversioner av allt. Yes, sickens.
Jessicans makaronerlåda. Nej, men jag tror att folk har sett det här på din kanal. Åh! Hur är det där? Dab! Hur då? R håller jag in. Ja, det var jävligt tomt hos mig där faktiskt. Ja, jag har lagt in sen tidigare. Nej, det kostar pengar! Det finns en del som är gratis faktiskt. Det är de som jag har. Jag kan dabba. Dabben är gratis. The dab is free. Så ja, snyggt. Med melonen där. Så jävla dumt. Jag stabbar mig själv i huvudet. Ja, fan vad skönt. Tack så mycket för att du kikade. Vi hörs en alla gånger. Hejdå! Jo, by the way. Ja. Innan du stänger av. Ja. Om det kommer någon fler avsnitt. Ja, så kommer det på din kanal. Ja, och sen kommer du på din kanal igen, visserligen. Vi turas om. Ja, lite som förr i tiden. Ja, gud vad, vi kör väldigt old school. Jag kom på här, vi har ju snackat under hela videon, så jag kommer nog typ inte klippa ett skit. Och det är jävligt skönt för min del. Ja, du tycker om sånt. Oh. Att inte klippa dig. Ja, jag gillar inte att klippa, jag ska ha långt hår. Ja. Hörs imorgon, hej då! Hej då!